som har det för mig också. Grattis lillebror. Åh, oh, tack så mycket. Vad fint inslaget. Var inte den här bra ändå? Mm. Jag gör den så här. Detta var rejält. Det är inte levande i alla fall. Det hoppas jag verkligen. Jag känner att det kan vara lite payback från julafton. Jag vet inte. Åh! Oh, eller... Det här är ju riktigt användbart faktiskt. Vaniljvisp. Det, ja. Rätt årgång. Jag tror det är... Till en god kaka tror jag det här kan sitta riktigt bra faktiskt.